Jaha, det var... Jag var AFK också, så det spelar ingen roll. Ja, där uppspånar du min AK. Nej, M4, jag tog upp den. Okej. Hur fan dog inte jag där? Jag vet inte, jag trodde du skulle dö. Jag lyssnar om han är fan armor. Ja, du ser, jag har ju blivit lite bättre. Jag trycker tab för jag 500 med FPS. Får du? Är det sant? Jag vet fan. FPS. Har du så FPS max 0 i auto-exec? Ja, jag tror det. Okej, okay. Det där var det sjukaste så att jag någonsin gjort i mitt liv. Mm, jag såg, du jag såg inte, kolla inte på, du kollade till vänster, du såg det. Ja. Yes! Det kan ha knivat mig, eller? Nej. Vart var du då? Sorry. Jag var bakom de här stairsen. Den såg jag dig springa vid en glipa. Nej, okej. Okay. Så väntar jag på dig alls länge. Det är bra att ha, inte ha de här grejerna på datorn, alltså de här på sidorna. Vilka då? Vad heter det? De här plattorna på sidorna av datorn som man tar bort. Varför ska du göra det? Alltså jag har inte på dem. Vadå då? Jag vet inte, måste man ha det på dem? Nej, men det är vadå? Det blir ju dammigt som fan, eller? Eller någonting. Men hur fan dog inte du? Jag vet inte. Okej, det där var HS som dödade, men jag har haft en M4. Jag orkade inte ladda om. Vad händer nu alltså? Fyra hits på dig. Fuck. Nej.
Fan, missade du mig? Jag vet fan. Så jag tvekade på om jag skulle skjuta eller inte. Nej, alltså va? Axar det bara. Okej, okay, man ska inte spraya. Nej, jag vet, man ska fan, alltså... De har spelat det fan inte vad det en gång var. Det är en låt. Och är det? Danny Salcedo. Okej. Fan. Ja. Jag vet inte, nu är ganska lika. Du är fan skickad nu. Jag är fan nervös nu. Det, alltså det där måste vara huvudet. Va? Såg du mig gå dit? Ja. Jag trodde det var as-sneaky. Jag skakar nu alltså. Fan. Det där hamnar fan i min cringe compilation. Jag bucklar på musmattan. Literally två bord. Och så ett hål i mitten. Och så... Ja. Jag sa ju att man blir bättre då. Det är sant. Ta med det där bordet hemmet, ja. Ja.